Börsen har andats ut, men centralbankerna förväntas fortfarande höja räntan efter kriget. Trump pratar om att skapa jobb åt amerikanska män, men lyckas främst skapa jobb åt kvinnor. Och hur rädd bör man egentligen vara för Sam Altman? Du lyssnar på Världsekonomin. Välkommen tillbaka, Claes. Du har varit på Öland. Fantastiskt. När Solen och vindarnas ö. Solen och vindarnas ö. När du körde över Kalmarsund slog det dig att du tittade ut över något som i storlek inte är så långt ifrån Hormuzsundet. Nej, men det tänkte jag nog på faktiskt. Det är väl några kilometer. Nej, men det är ganska likt kanske. Det är väldigt förvirring här i förra avsnittet med Gabriel Mellqvist. Helt mitt fel, men vi pratade om Hormuzsundet som marginellt bredare än Öresund. Och det är då själva farleden vi syftar på, inte själva sundet, det ska man kanske säga. Så det är liksom två olika saker där. Men du missade ju lite saker här förra veckan, Claes. Ge mig en recap då. Har du bott under en sten sen du kom hem från Öland? Nej, men det blev ju vapenvila i kriget i Mellanöstern. Vi fick marknadsreaktioner på det som vi pratade om här förra veckan. Sedan dess har USA infört en marin blockad mot Irans kust och den här trafiken via Hormuzsundet för att då bryta Irans grepp om handelsvägen. Så att det är liksom ändå en skakig start får man väl ändå säga för den här vapenvilan. Men om man tittar på marknaderna. Det var ju största raset på räntor sen på flera år faktiskt. Som vi hade där under en dag efter just den utlysta vapenvilan. Och det är såklart efter att räntor har stigit mycket under kriget. Så att det har ju funnits mycket att ta från kan man säga. Så det är intressant att titta på räntemarknadens reaktion. Börser, tillgångsmarknaden generellt har ju generellt sett mått bra av den här perioden, den här dryga veckan nu då, av vapenvila. Återhämtat ganska mycket av tappet sedan kriget började. Så att oljemarknaden oljepriset har ju kommit ner, men det är fortfarande betydligt högre än där vi var den 27 februari. Så att det är, på det sättet tycker jag man kan säga ändå lite spretiga marknader. Det är ju definitivt så att kriget må vara på paus, men det är ju inte en normal situation vare sig i Mellanöstern eller framförallt inte för Hormuzsundet. Så att vi är fortfarande där att det måste bli betydligt bättre för att det inte ska bli betydligt sämre. Den gäller fortfarande. Och marknader behandlar ju det här som att... Vad betyder det? Det måste bli betydligt bättre var för att det inte ska bli betydligt sämre var någonstans? Framförallt i Hormuzsundet. Det måste ju bli en normalisering av trafiken för att det inte ska bli betydligt sämre när det gäller tillgången på olja och andra produkter i världen och därmed få stora effekter för världsekonomin. För vad man måste förstå att det här är ju inte en kran som man bara kan skruva på och så rullar allting igen. Det är inte så det fungerar. Och det är det vi har sett också samtidigt som, vill du höra min take? Absolut. På marknadsreaktionerna. Den är överdriven. Men så här. Okej. Det finns en typ av person som vi alla nog känner som efter att någonting jobbigt har hänt i relationen, efter ett stort bråk eller någonting som verkligen skakar om saker, så gör de så att säga allt för att bara gå vidare. De säger bara, ja men nu går vi vidare, jag vill inte prata mer om det här, nu går vi vidare. Och de säger det inte för att allt är löst, det är långt ifrån löst, utan för att de vill att det ska vara löst. Och så pratar man aldrig mer om det här jobbiga som hänt. Inte för att det inte är värt att prata om, utan för att de liksom psykologiskt inte klarar av att prata om det. Det skulle jag säga vi har sett lite med marknaderna. Ja. Och det är inte bra. De vill att kriget ska vara över. De vill att det här bara ska vara en kran som man kan öppna. Och de vill gå tillbaka till sitt narrativ. Och så är det så här, det här är löst. Och det här det är inte bara en fråga om logistik och att få igång det här och en väldigt instabil region. Men det handlar ju också geopolitiskt om att Iran har ju visat om så medvetet eller inte medvetet hur låg kostnaden är för att faktiskt stänga det här sundet som vi nu har sett hur viktigt det är för världshandeln. Det fanns ju, vad jag har förstått,
innan kriget ett slags antagande om att det skulle vara väldigt svårt för Iran att stänga det här sundet. Man hade behövt väldigt många minor. Man hade behövt göra det på ett sånt sätt att man själv inte kunde få ut sin olja, vilket man behöver för sin ekonomi. Och vad man nu har visat, både för sig själv och inte minst för resten av världen, att du kan stänga det här sundet bara genom ganska billiga drönare och någon slags försäkringslogik, att det blir för riskabelt för skeppen att gå genom sundet, varvid det i praktiken stängs. Och den här insikten om att det var otroligt mycket billigare och enklare att stänga den här helt centrala handelsleden, den försvinner ju ingenstans. Men det verkar inte, särskilt inte aktiemarknaden, ta in, för att den bara, det här var jobbigt, det här var jobbigt krig och nu tänker vi inte på det längre, det här är löst. Och så går man vidare. Ungefär som den där jobbiga personen som jag beskrev här i min analogi. Det är ju den pessimistiska tolkningen, och den kan ju vara rätt. Eller så kan det vara så att marknaden tolkar det som att framförallt USA är väldigt benäget att avsluta den här konflikten, och därmed kanske benägen eller villig att göra ganska stora eftergifter. En sån eftergift skulle till exempel vara att mot all, så att säga, tradition tillåta att Iran tar någon typ av avgift. Det säger man än så länge såklart att man inte vill. Men att man tar någon avgift för att fartyg passerar kommer ju inte rimma väl med önskan från USAs allierade i Mellanöstern. Men det kanske är priset man då möjligtvis är villig att betala för att se till att oljan rullar på. För att man får ju komma ihåg här att det viktiga för världen, det är ju att det kommer olja ut från Persiska viken. Det är inte hela världen om det blir en avgift som då blir liknande kanske som en skatt som USA har tagit på världen via att höja tullar. Det kan man hantera, det kan man leva med, det går att räkna på, det får en liten inflationsimpuls, men den är ganska marginell. Men det blir en enorm impuls negativ om det inte kommer ut olja. Jag säger inte att det är det som alltså det är alltid svårt att säga vad räknar marknaden med. Men det är ju helt klart så att marknaden räknar med att den här onormala situationen snart blir hyggligt normal. Det kan man säga. Det är löst. Ja, men man räknar med att det kommer bli löst, och man räknar med att det kommer bli löst framförallt för att USA inte kan leva med den här situationen särskilt länge. Och vad jag säger, det där är en fantasi för att man liksom inte orkar ta i verkligheten av att det var ett problem, vi måste prata om det. Det går på djupet. Men låt oss stanna vid den här avgiften som du säger att marknaden eventuellt har räknat in att USA är beredd att låta Iran ta. En avgift för att passera genom sundet i bitcoin. Jag vill prata om den aspekten. Det har ju varit ute och rapporterats att Iran vill inte bara ha betalt för att fartyg ska få passera. De vill ha betalt i bitcoin. Jag har så många frågor om det här. Claes, hur ska det här funka? Men du tror att jag ska... Ja, du ska lösa det här åt mig. De vill ha betalt i bitcoin. Äntligen ett användningsområde för bitcoin, skulle man kunna säga, om man inte gillade kryptovalutor och ville retas. Ja, här kan man ju säga då att det har varit en kritik mot bitcoin att det är skurkar som använder det, och här är det då en skurkstat som använder det. Så att på det sättet är det väl ett nygammalt användningsområde. Ja, och har vi sett några reaktioner i bitcoinpriset, vill jag också veta, på de här ryktena? Eller är det så liksom, hur tänker man sig Iran tar in, för det är ju mycket, Gabriel Mellqvist som vikarierade det här för dig förra veckan med den här, även om stora skor att fylla, hade ju några siffror på liksom hur dyrt det skulle vara för de här fartygen, hur stor den här avgiften skulle vara och ryktena om det. Det är liksom, det var ju $2 miljoner eller någonting, så $2 miljoner i bitcoin. Sen ska liksom Iran sitta på den här bitcoinen, eller vad ska man använda? Det handlar väl om dollar per fat då, så men ja, absolut. Så det beror på hur mycket man fraktar. Men det blir som en skatt helt enkelt. Det blir ganska mycket bitcoin. Ska Iran då sitta på den här bitcoinen? Kommer det liksom, vad innebär det för priset på bitcoin? Ska man växla in det till vanliga pengar, så kallade fiat-pengar? Vad ska man liksom... Det här blir pengar som man ska investera. Jag vill se en analys av det här. Har ingen alltså. Jag tror att så här, jag säger inte att det här är ett sannolikt, det vore ju en otrolig nesa för USA om det blir så här. Och jag antar att, det spekuleras ju då att USA skulle kunna leva med det under en period och så vidare, skjuta på det här problemet på framtiden. Det är ju tydligt att man vill avsluta den här konflikten.
Och november kommer allt närmare, då är det mellanårsval. Då måste man helt enkelt ha fått ner oljepriset, fått ner bensinpriser, lagt det här bakom sig för att inte bli straffade av amerikanska väljare. Det är väl top of mind, får man föreställa sig, för administrationen. Men det kan ju fortfarande ta en helt annan vända, för att det är svårt att avsluta krig, har vi lärt oss av historien. Ja, inte minst men för att försöka förstå marknaden så kan man ju säga att det finns en normalisering inprisad i marknaden, åtminstone i oljemarknaden, åtminstone i börsen. Det får man säga. Men låt oss ta räntemarknaden. Den amerikanska 10-årsräntan till exempel har ju backat. Den är egentligen inte den mest... Nej, men där är den... Ja. Vilken ska vi titta på? Nej, jag tycker det är väl egentligen europeiska räntor som sticker ut mest. Och det är inte långa räntor, för de kan ju vara lite var som helst. Och det är svårt att säga exakt vad det indikerar för utveckling, utan det är just det att man fortfarande, även efter den här rekordstora räntenedgången som vi hade då förra veckan i samband med vapenvilan, är fortfarande väldigt mycket förväntningar, tycker jag, när det gäller räntehöjningar i år. Och det gäller Bank of England, ECB, men också Riksbanken, som förväntas höja i princip 2 gånger med 25 punkter vardera, alltså 50 punkter totalt. Det i en miljö när det som kommer ut ur svensk statistikskörd är mycket lägre inflation än förväntat. Då har vi marsinflation. Trots då att vi hade rekordstora bränsleprisuppgångar under mars, alltså som en direkt effekt av kriget. Alltså både bensin och diesel steg extremt snabbt, motverkades av elpriser och också andra saker då som är liksom mer fundamentalt låginflationsindikatorer. Och sen ser vi också att svenska hushåll som vi har förlitat oss på ska driva den här återhämtningen. Kom ihåg att Sverige är ju fortfarande i någon typ av lågkonjunktur, arbetslösheten förhöjd. Vi har så att säga ledig kapacitet som vi brukar säga, det vill säga vi växer inte så mycket, eller ekonomin är inte på fullt resursutnyttjande. Den kan växa utan att enligt skolboken skapa inflationstryck. Och ändå ser vi hushållen i den data vi har tillgänglig i januari, februari, alltså återigen innan kriget startade, det finns inga sådana effekter där, som inte riktigt så glada i att konsumera som vi trodde de skulle vara. Så att det finns vissa frågetecken kring den här återhämtningen, och det är innan vi får eventuellt negativa effekter på efterfrågan av chocken. Så vad du och säger... ändå så tänker marknaden, i den här miljön ska då Riksbanken, ska vi säga, tvingas höja räntan 2 gånger. Och då kan man ju bara tänka... Det är extremt osannolikt att Riksbanken skulle göra det. Jag kan inte säga extremt osannolikt när det är inprisat i marknaden, för det är nästan för dumdristigt. Marknaden har jag kan säga de extremt dumdristiga grejerna. Ja. Jag kan säga att jag tycker det är mycket uttaget. Mycket uttaget. Jag håller inte med om prissättningen. Claes Molén håller inte med om prissättningen. Nej, och jag säger att det är extremt osannolikt att det här skulle materialiseras just på grund av... Men man ska bara påminna om att varför ser det ut så här? Ja, det är ju såklart för att marknaden, men också centralbanker, kommer ju ihåg vad som hände 2022. Alltså 2021, 2022 och sen så vidare. Alltså den inflationskrisen, då var man ju för sen att reagera. Och det tänker marknaden att det kommer inte centralbanken vara den här gången. De kommer inte tillåta att släppa upp inflationen. Men när vi räknar på det så får vi inte ihop att inflationen ska bli så hög att Riksbanken behöver agera. Nej, för att det inte går ihop. Men prognoser är svåra. Det kan ju vara så att miljön är mer inflationsdrivande i sig, eller andra saker händer. Eller för den delen att oljemarknaden har fel och vi får mycket högre oljepriser än vad vi just nu ser i terminsledet, heter det. Alltså vad som är prissatt då i oljemarknaden. Så det är många saker som kan bli annorlunda naturligtvis. Men det är en intressant divergens, får man använda det ordet? Nej, du får göra det. Men det mejlar tittare till mig då. Och sen så har vi liksom en liten mejlkonversation om svåra ord. Och, inkonsistens. Ja. Jag gillar de här tittar och lyssnar konversationerna som jag har bakom ryggen. Det hänger inte riktigt ihop om man tittar på oljemarknaden och räntemarknaden. En intressant fras som jag läste om det här, som jag skulle vilja höra vad du tycker, apropå den analys som du precis har levererat och som jag håller med om, är frasen att det här var USAs krig men Europas
problem. Syftandes på att om det så är så här marknaden tänker eller så här verkligheten är eller liksom en slags kombination av det hela, vilket är väl mest sannolikt, så är en inflationsimpuls som kommer från högre oljepriser, tänker man sig då, slår hårdare mot Europa via gas- och oljepriser än vad den slår mot USA. Den slår hårdare mot ekonomier som är känsliga för den här typen av inflation, liksom energitunga, industritunga, Tyskland till exempel. Kanske Sverige placeras i den boxen, och att det är att det här är ett sätt att se på det hela, att det här ha varit USAs krig, men att liksom ekonomiskt så hamnar problemen mer hos Europa, och inte minst vi pratade i förra veckans avsnitt om Indien och liksom emerging markets som förstås drabbas av det här. Vad tror du om det? Ja, men absolut, och oljan som skeppas från Persiska viken går ju framförallt österut, så att det är klart att den direkta effekten, den tydligaste bristen på olja blir ju då i Asien. Men absolut så blir ju problemen mer kännbara i Europa, eftersom stora delar av Europa är ju nettoimportörer av olja, medan USA är nettoexportör. Så i det perspektivet så drabbas Europa hårdare. Vi är också beroende mer av, eller USA är också beroende av gaspriser, men de är inte riktigt lika globala, så att gaspriser har inte stigit i USA som i Europa. Så det blir inte heller den typen av effekter, samtidigt som oljemarknaden är ju global, och där är det ju så att bensinpriset innehåller mindre skatter i USA än i Europa, och därmed blir råoljepriset en större komponent av priset i pump för amerikanska konsumenter än för europeiska konsumenter. Så procentuella ökningen blir större i USA. Och det innebär ju då att amerikanska väljare, för det handlar ju till slut om det, blir mer, egentligen har ju potential att bli ännu mer missnöjda, eller i alla fall lika missnöjda som europeiska. Så att det är inte helt självklart. Rent ekonomiskt absolut så är USA mindre känsliga för det här. Men politiskt kanske mer känsliga. Ja, men det är en bra sammanfattning. USA mer politiskt känsligt, Europa mer ekonomiskt känsligt, och även jag tänker europeiska bolag och så vidare, så industriföretag kan man ju tänka sig. Det fanns ju en story här, när var det i början av året, om att liksom, europeiska aktier och europeiska bolag, nu är det Europas tid. Jag tyckte väldigt mycket om den storyn för att den liksom passar min allmänna ideologi och inställning till världen alldeles för väl. Så det upprepade säkert den alldeles för mycket. Det rimmar väl med din förhoppning. Ja, min förhoppning, mina drömmar och liksom min allmänna bias. Så jag upprepade säkert den storyn alldeles för mycket i den här podden. Men ja, det känns ju kanske inte riktigt som att det går åt det hållet längre. Vi får se. Men vi har i alla fall något sån här enats om att det finns något undvikande ändå i marknadsreaktionerna av verkligheten. Men verkligheten, den kommer att återkomma i den här frågan när effekterna av det här kriget fortplantar sig genom världsekonomin. Vi går vidare. Bruce Springsteen, The River. Du har gjort din flickvän gravid, jobbet är osäkert, drömmar om livet glider dig ur händerna, och du är förstås man. Bra låt! Vi har ju pratat en del i den här podden om Springsteen-jobb. Jag tror att det är vi som har döpt det till det. Vad syftar vi på då, Claes? Ja, men det är de jobben som Trump delvis rättvist menar flyttade från USA till Kina. Men som ju då naturligtvis, det narrativet har han ju överdrivit. Men alltså helt enkelt fabriksjobben som man kunde försörja en familj på, som ju framförallt som framförallt vita män hade. Back in the good old days. Back in the good old days, och de som Springsteen ofta sjunger om på olika sätt, och den osäkerhet som på arbetsmarknaden som kom under den här perioden. Vi pratar mycket 1980-tal och 90-tal. Donald Trump har som sagt då pratat mycket om vikten av att skapa nya jobb för män. Man skulle kunna säga att det var ett av huvudskälen till handelskriget, som nu väl fyller ett år, eller har fyllt ett år. April förra året, Liberation Day.
Och därför, Claes, reagerade jag på en siffra i veckan. Att av de 369 000 jobb som arbetsmarknadsdepartementet i USA säger har skapats sedan början av Trumps andra mandatperiod gick nästan alla, alltså 348 000, till kvinnor. Medan endast 21 000 gick till män. Mm. Det är inga manliga fabriksjobb som Bruce Springsteen kan sjunga om som har skapats, utan vad jag förstår mycket handlar om är att det har skapats väldigt mycket jobb inom sjuk- och hälsovården. Ja, men det där är ju ett problem med hela den politik som Trump för. Att just att tvinga tillbaka fabriksjobb, det är svårt. Det är väl ingen som på något realistiskt sätt kan beskriva hur det ska göras. För att om man tänker att man verkligen skulle flytta tillbaka fabriksjobb från Asien då, så är det ju så att delvis har ju de inte funnits i USA, för det är helt nya typer av produktion som görs. Men dessutom om de skulle flytta till USA så skulle det antagligen vara väldigt mycket mer automatiserade fabriker än det som... de automatiseras i Kina också, men det skulle bli ännu mer automatiserade på grund av att det är enda sättet att göra det lönsamt, konkurrenskraftigt. Så den vägen till liksom det, om det är något 50-60-tal som Trump drömmer om, den har ju aldrig varit tydlig för någon annan, kan man säga, eller inte för någon som på något realistiskt sätt försöker se hur den skulle träda i kraft. Så att det är väl i sig inte särskilt överraskande. Och precis som du säger, det är ju snarare en effekt av att hälsosektorn växer så det knakar. Det där är ju liksom ett tema i sig nästan i USA. Det kanske växer för mycket. Det kanske tar upp för mycket av den totala utgifterna. Men det är ju intressant eftersom det är ju nu ett nytt område också som hotas, som inte syns än så länge, inte i statistiken åtminstone. Anekdotiskt, men det är det vi också återkommer till ofta, AI. Vilka är det som har AI? Vilka jobb är det som hotas mest av AI? Ja, det är ju programmerare. Och vilka är programmerare? Det är ju inte klassiska, kan man säga, Trump-väljare då. Utan det är en annan typ av vit man, inte bara vit förvisso. Min mamma var programmerare, vill jag tillägga här. Ja, men det var också the good old days. För det är trots allt vanligt att det är män från hela världen istället då. Men trots allt män i större utsträckning än kvinnor. Så att det finns ju ett nytt, kan man säga, hot mot manliga jobb. Och det är fram emot så här, vilken artist som kommer ta den rollen som Bruce Springsteen tog för fabriksarbetarna och liksom sjunga om de stackars manliga programmerarna och banktjänstemännen och managementkonsulterna som liksom nu förlorar jobbet. Jag tycker om det är någon lyssnare som har någon bra idé på vilken artist som skulle kunna ta den nischen, så får ni gärna mejla mig. Jag lämnar det till lyssnarna. Men det är det vanligaste jobbet, beroende på vilken definition. Om man använder sig av SCBs definition så är faktiskt programmerare det vanligaste manliga jobbet i Sverige. Det visste faktiskt inte jag. Intressant. Ja. Och sen har man ju det här med som ju liksom talar för att de traditionellt kvinnliga jobben kommer ju bli allt fler, eller behöva bli allt fler, för vi har den här åldrande befolkningen. Där inte minst då äldreomsorg, sjukvård och så vidare kommer behöva växa. Och då kommer den typen av arbetstillfällen bli fler, medan det då möjligtvis minskar inom andra områden. Men det är det här glappet mellan retorik och verklighet i USA. Alltså när tillverkningsindustrin skapade 15 000 jobb i mars, så kallade Vita huset det för ett bevis för att, citat, de bästa dagarna för amerikanska arbetare, tillverkare och familjer fortfarande ligger framför oss, slutcitat. Och det här är då trots att sektorn fortfarande 82 000 färre jobb än när Trump tillträdde. Så det går inte så bra på den här punkten, och istället så är det de här kvinnorna som då får jobb på amerikansk arbetsmarknad. Ja. Jag har en idé, Claes. Som man ska läsa det här? Ja, jag har faktiskt det. Det är ju så att man har i väldigt många decennier uppmuntrat kvinnor till att ta sig in på mansdominerade områden. Och inte minst de senaste 15-20 åren. Det har ju funnits många kampanjer innan den senaste vågen av ny AI-teknik för att kvinnor måste lära sig
programmera, girls who code, lär er att koda. Jag tyckte alltid det där var, jag var uppvuxen med en mamma som programmerade innan det var ett mansdominerat yrke. Tyckte alltid det där var, det skavde liksom alltid i mitt huvud, de här uppmuntrande konferenserna med rosa ballonger, women in tech och kvinnor ska lära sig koda. Som om det inte var så att kvinnor var världens första programmerare, vilket de var ute på Bletchley Park här under andra världskriget i Storbritannien. Hur som helst, kvinnor ska lära sig koda. Jag tänker att nu måste man ha liknande kampanjer. Jag tänker att sloganen skulle kunna vara män ska lära sig vårda. Liksom. Alltså från kvinnor. Ja, för att det här är en sektor som växer. Om man vill göra någonting för, i det här fallet, amerikanska män, om man vill att de ska få jobb i en framtidsbransch, då är det så på samma sätt som man trodde sig behöva bryta olika tabun som då skulle få kvinnor att närma sig datorer igen, som om inte kvinnor var de första programmerarna i världen, så måste man nu ha liknande kampanjer för att bryta tabun som hindrar då män från att gå in i sjukvården och äldrevården och hela hälsosektorn. Och då löser man problemet. Det behövs liksom en rebrand. Är du för? Jag tänker att incitament, alltså morot och piska, det är väl, hittar man inte något annat jobb så måste man ta de jobb som finns. Ja, det var hårda ord från Claes Malén. I den här frågan om hur Donald Trump skapar jobb för kvinnor samtidigt som han säger sig vilja skapa jobb för män. Claes, du har redan varit inne på AI. Det är svårt att inte vara inne på AI varje vecka. Det påverkar allting omkring oss just nu, känns det som. Det har ju varit 2 skrämselhistorier om AI i veckan i medierna. Jag tycker att vi tar den ena först. The New Yorker har i 18 månader följt och studerat Sam Altman från OpenAI. Reportrarna Ronan Farrow och Andy Morantz har sett hundratals dokument som ingen har sett tidigare. Intervjuat både Altman och allt från folk som har jobbat hemma hos honom till folk som har jobbat med honom och för honom. Och resultatet är ett 35-sidigt porträtt i The New Yorker. Väldigt klassisk journalistik som man blir glad av att folk fortfarande gör. Men är det någon som läser det? Ja. En av ironierna i dagens värld är förstås att det lär ju ha varit väldigt många personer som bara har matat in det här eller till och med delar av det här i ChatGPT, Sam Altmans AI-assistent, och frågat och bett den AI-assistenten att sammanfatta den här artikeln som faktiskt är ett ganska förödande porträtt av Sam Altman. Men du har läst det här, Claes, för att jag har tvingat dig att göra det trots att det var mycket gruff om jag är blott en enkel räntestrateg och det är långt som en roman och så vidare. Jag har ugnat den. Den är... Låt höra. Ja, men den är förödande. Den är förödande, absolut. Så mycket snappade jag upp att den är förödande. Så mycket snappade du upp vid din AI-assistent. Nej, men jag ska... Ett karaktärsmord. Karaktärsmord. Nej, men det är inte bara ett karaktärsmord. Det är ny information. Framför allt så tittar de ju på det här. Sam Altman, det har man ju glömt. Till och med jag hade glömt det. Det var härligt att bli påmind när man läste, inte ögnade som Claes, läste den här artikeln. Du är journalist och författare, då läser man. Man läser, precis. Det finns en liten by i Gallien som fortfarande står upp mot Sam Altman och AI-automatiseringen av allt. Och det är vi. Men vi menar jag, inte Claes. Nej, den tittar ju på den här episoden som väl bara var några dagar som jag minns när Sam Altman faktiskt fick sparken från OpenAI 2023. Styrelsen som... gav honom sparken, och den här artikeln beskriver varför, eller vad man vet om varför och vad de var oroliga för, och den ger ju en väldigt så här minnesvärd bild av hur Sam Altman efter att han får den här chocken, han har fått sparken, drar sig tillbaka till sin jättestora mansion i San Francisco med en infinity pool och liksom drar in kristeam efter kristeam och spenderar 12 timmar i telefonsamtal per dag. De dricker Negroni på kvällen.
Och hur han då kämpar för att få tillbaka sitt jobb och får det efter bara några dagar. Och det här ses som en blipp i företagets historia. Ett företag som nu styr väldigt mycket. I den här artikeln jämför ju med kärnvapen. Det är väl kanske lite överdrivet, men att det var delvis så som den här styrelsen tänkte när det begav sig 2023. Att de var så oroliga över mönster i Sam Altmans personlighet att de personerna som drev på att han skulle få sparken inte ville att han, citat, skulle vara mannen med fingret på knappen, alltså en jämförelse med kärnvapen där. Att det är sånt enormt ansvar att driva AI-utvecklingen just nu, och problemen som de hade med Sam Altman kan väl kokas ner till, efter man har då läst den här artikeln, till att han enligt många källor då till The New Yorker har ett mönster av att han ljuger konsekvent. Och det är ju ett problem om det är sant. Både för världen och jag tänker på OpenAI. De ska ju snart, de är på väg mot börsen och så vidare. Och värderingen. Jag kommer inte försvara Sam Altman. Alltså, man får ju ändå komma ihåg att den typen av entreprenörer, det finns ju många som i alla fall delar en hel del av de dragen som beskrivs i artikeln med Sam Altman. Alltså Steve Jobs beskrivs ju i den här förträffliga biografin. Walter Isaacson. Ja, det är ju inget skönt porträtt av honom heller. Nej, han framstår ju som väldigt kanske jobbig att jobba för, men inte som lögnare. Manipulativ och det är ju, och jag menar, Elon Musk är ju en överdrifternas mästare, måste man säga, men också genialisk i flera delar. Så att det är klart att det är svårt för om man tänker en investerare i OpenAI och inte se de sidorna, tror jag, hos Altman, att han har ju något genialiskt, och sen ska man då parera det eller försöka väga det mot vad är riskerna här, och då har man ju typiskt inom entreprenörskap då inga risker som behöver snudda vid kärnvapen. Alltså det är ju inte den typen av risker man behöver hantera, utan då ska man ju vara en investerare som har det här, skulle jag ändå gissa, ganska ovanliga stråket att man också tänker på liksom, vad är existentiella riskerna här? Jag tror inte det är så typiskt, för det behöver man inte hantera i vanliga fall, utan det är snarare, vad är det för risker för min investering? Vad händer om den här personen är en lögnare? Sådana finns ju också som hittar på. För att de här överdrifterna, de kan ju övergå till rena lögner. Att ha en extremt ambitiös plan som är orealistisk, det är ju det man förväntar sig av en entreprenör på den här nivån. Och sen visar det sig att de lyckas med det som var orealistiskt. Men om de verkligen ljuger, då är det något annat. Men här är det ju dessutom just det här att han kanske lyckas med det han företar sig. Men det i sig är inte positivt längre, för att det är andra risker då med det. Så att det är något... Det här är ju något annat. Där ju inte ens experterna är eniga om vilka risker pratar vi om. Nej, visst. Precis. Nej, och det är ju ingenting ovanligt med techbolag som i början av sin resa pratar vitt och brett om att de ska rädda världen och så vidare, och sen så går över och blir väldigt kommersiella, och det har vi sett med OpenAI. Och man kanske kan ifrågasätta om det alltid är talet om att rädda världen var liksom en sorts marknadsföring, eftersom de sen börjar bete sig annorlunda. Det fanns ju en tid när till och med liksom Facebook framställdes som någonting som skulle vara bra för världen. Meta nu förstås. Och idag ser man ju på Mark Zuckerberg ganska annorlunda, så det är väl ingenting ovanligt. Nej, kommer du ihåg deras slogan innan de städade ut den för att den inte var så rumsren? Det var ingen slogan, tror jag. Det var en intern grej. Men jag tror du syftar på Move Fast and Break Things, eller hur? Ja, men det var ju någonting de strävade efter. Så det var ju liksom tydligt att de skulle göra om saker. Det var en disruption, precis. Okej, men det kan man koppla tillbaka till poängen som du försökte göra här för en stund sedan innan jag avbröt dig. Att Move Fast and Break Things, fine, om det handlar om att
förstöra andra bolag eller liksom kanske i värsta fall den demokratiska diskursen i ett val för att det sprids lögner på Facebook för att man har då blivit så dominerande. Men det som man i det här fallet skulle kunna ta sönder är så mycket större för att det handlar om AI, och därmed blir de varningsflaggor som nu väcks runt Sam Altman och bland annat det här reportaget är så mycket mer värda att ta på allvar. Ja. Det är i alla fall återigen, vad AI kan göra och vilka risker det kan medföra, det vet vi ju inte. Men de flesta nya tekniker som vi har, eller inte de flesta, men de flesta nya tekniker som vi har arbetat med historiskt har inte ens gått att fantisera ihop sådana risker. Så det är ju det nya. Nej. Ja, så det är den ena skrämselhistorien om AI i veckan som alltså handlar om något väldigt mänskligt, det vill säga Sam Altmans moral och personlighet. Den andra, vi kan bara ta den helt kort. Men bara för att sammanfatta det, för att det man säger där egentligen är att det är inte direkt att han nödvändigtvis skulle... Alltså han sitter inte med en vit katt i knät och vill förgöra världen, utan det är snarare att han är... The New Yorker har ännu inte källor som kan bekräfta att han sitter med en vit katt och vill förstöra världen. Det handlar ju snarare om att han inte är pålitlig och har dåligt omdöme. Det kan sluta alltså, på det sättet, för han brukar ju ofta nämna risker med AI också själv. Vilket för oss över till den andra skrämselstoryn om AI här i veckan. Risker, det gillar ju AI-bolagen att tala om. Frågan är när det där att prata om risk blir ett sätt att marknadsföra sig själva och berätta att ens egen modell är så farlig att den till exempel inte ens får släppas offentligt. Vad kan jag syfta på nu, Claes Molén? Det är Anthropic. Anthropic, ditt favoritbolag. Ditt också, tror jag. Ja, precis. Vi är båda med i sekten som använder Claude som AI-assistent. Jag är i alla fall medveten om att det är en sekt, medan Claes har kastat sig rakt in i Claudes armar och inte planerar att se tillbaka. Hur som helst, Anthropic, en ny modell. Vi kunde läsa i all världens tidningar om att Mythos heter den, va? Det var någon som sa att det låter som en så här herrdeodorant från 80-talet. Jag kommer inte ihåg vem som sa det. Det var roligt i alla fall. Men att den var för farlig för att släppas offentligt, och det skulle ha massa möten med myndigheter och så vidare. Så kan det ju varit. Det är också bra reklam, tänker jag, för Anthropic. Absolut. Att de går ut och får framstå som dels ansvarstagande och de med omdöme. Då att jämföra med Sam Altman och vad som skrivs om honom i The New York i alla fall, om man får tro dem. Men också, vi har gjort någonting som vi själva är rädda för så himla bra är vi. Hur ska man tänka kring det? Hur ska man tänka kring det här som vanlig medborgare, Claes? De här nyheterna, de kommer hela tiden. Man blir rädd, ska man vara rädd? Är det här marknadsföring? Är det här liksom... Det går inte att veta. Det ena behöver ju inte utesluta det andra. Det som ändå är speciellt med den här tekniken, vi är ju trots allt alla med och testar den i realtid. Inte då Mythos, kan vi säga. Nej. Men väldigt mycket får vi ju följa med och testa och se hur det förbättras. Och ibland blir det sämre. Vi får inte glömma bort att det här är dyr teknik. Det har vi pratat om mycket. Och det märker man ju också, apropå Claude, så märker man ju att man får inte ens om man är betalande medlem i sekten, så kan man utnyttja den hur mycket som helst. Utan man begränsas ju. Hur mår du när din Claude bara säger... Nu måste du ta paus. Då får man gå ut och piska sig själv. Ja, för Claude, och sen det brukar vara 3 timmar om man har använt den för mycket. Så måste man liksom ta paus. Och så får man inte använda den. Vad gör du då? Vad är dina tips för att liksom hantera dina 3 timmar utan Claude? Då faller produktiviteten dramatiskt. Men går du liksom ut och tar en promenad? Hur ska man liksom hantera det där? Ja, vi kommer med en lista sen om hur hanterar man 3 timmars paus. 3 timmars paus från Claude för att de ska använda sin datakraft till något annat. Ja, det är jobbigt. Hur som helst, AI-skrämsel. Jag berättar. Ja, men precis. Att det är, med det sagt, så att säga, vi kan ju själva, i alla fall, det är lättare med sån här teknik och skapa sig en uppfattning om alltså det är klart man inte är säkerhetsexpert, men ändå, man får ju ändå följa med på det här sättet.
Så att med tanke på vad som har skett de senaste åren och vilka förbättringar som har skett så tror jag de flesta tänker sig att den här tekniken kommer kunna bli extremt, alltså den är redan kraftfull, men det är lätt att föreställa sig att de riskerna som Anthropic pekar på nu, ja, om det inte är så i deras nuvarande modell så kan det säkert bli så om några generationer. Så att på det sättet så känns det ju som en realistisk beskrivning. Sen är det väl också marknadsföring. Det är väl man marknadsför ju både att man är bra på tekniken men också att man är ansvarstagande. Och sen kan det vara så att just i det här fallet så är det bra i affärsmodellen passar det bra att de här företagen som man använder sig som testpiloter, kanske precis de kunderna man vill ha i den produkten. Så att det kan ju finnas många saker som samverkar här. Precis, och nu ska vi bara tillägga här för lyssnare och tittare som tänker sig någon slags Terminator-scenario här. Utan vad det handlade om, vad man kunde förstå från rapporteringen om det här var cybersecurity. Alltså att den här nya modellen Mythos var så bra att se säkerhetshål, att den skulle kunna användas för att hacka system som man absolut inte vill att en AI hackar eller någon hackar. Och det verkar ha varit det primära. Så det är inte så att robotarna kommer för att döda oss än, ska vi säga. Vi går vidare. IMF, den internationella valutafonden, har ett pågående vårmöte. Ja. World Economic Outlook 2026, deras kända rapport om tillståndet i världsekonomin, släpps denna vecka, men den har inte släppts när vi spelar in det här, så att i väntan på den, Claes. IMF grundades 1944 då i slutet av andra världskriget för att skapa stabilitet i världsekonomin. Men genom åren har IMF också hamnat i situationer som skakat förtroendet för institutionen. Veckans lista med anledning av Internationella valutafondens vårmöte. Topp 3 ögonblick som skakade IMF. Spännande. Plats nummer 3. Storbritannien 1976 när IMF blev politiskt sprängstoff. Pundet föll kraftigt, inflationen var hög och marknaden hade tappat förtroende för den brittiska ekonomin. Regeringen försökte stabilisera läget på egen hand, men till slut räckte det inte. Storbritannien tvingades ansöka om ett stort lån från den internationella valutafonden, vilket gjorde att teknokrater från den internationella valutafonden tog in på hotell här i London och därifrån undersökte vad det brittiska finansdepartementet höll på med och ställde massa krav på finansdepartementet och, skulle kritikerna säga då, kom in som obetalda teknokrater och styrde brittisk ekonomisk politik från ett hotellrum i London. Och det här är fortfarande ett trauma i Storbritannien, och det här var förstås explosivt i symbolisk mening, för det här då 1976 var första gången som liksom en rik, kan diskuteras hur rikt Storbritannien var på den tiden, men man hade haft ett imperium, man hade fortfarande delar av ett imperium. En rik västlig demokrati i praktiken då tvingades anpassa sin ekonomiska politik efter krav från en internationell institution. Så att det här var ett skakigt ögonblick. Kommentarer? Nej, men det dök ju upp i somras, var det ju, i en debattartikel just inte inför budgeten, men i alla fall apropå statsfinanserna. Där ju kända ekonomer spådde att kanske det skulle behöva ske igen. Och det pratade vi om, tror jag, i någon lista. Saker som var, hur osannolikt det var. Inte det med om det skulle bli en bailout? Vårt nyårsspecial tror jag vi pratade om det här. Ja. Att det skulle bli en ny bailout av Storbritannien. Jag hoppas att jag trodde att det var osannolikare än det mesta annat. Men det verkar inte som att vi är på väg dit just nu i alla fall. Nej, nej men precis. Och det är ju, men det sätter fingret på det här med nationell politik, nationell suveränitet och sen då
som Göran Persson sa, den som är satt i skuld är inte fri. Om du lånar jättemycket pengar från IMF så kommer teknokraterna och landar på Heathrow och tar in, nu kommer jag inte ihåg vilket hotell det var, men det är så pass levande fortfarande i brittisk debatt att man liksom typ vet vilket hotell det var de satt på. Så kommer de från ovan och bestämmer. Samtidigt kan man se varför de ska få bestämma. Det är de som har lånat ut pengarna. Så det här är liksom det är plats nummer 3 på listan, men man skulle kunna säga att det är en kontrovers som är lite inbyggd i hela modellen. Ja. Plats nummer 2. Ryssland på 1990-talet. Pengarna som försvann? Frågetecken. Efter Sovjetunionens fall så stod Ryssland förstås inför en enorm ekonomisk omställning. Det var den polske fackföreningsledaren och sedermera presidenten Lech Wałęsa som väl uttryckte det som att den här omställningen från planekonomi till kapitalism, som att det är lätt att göra fisksoppa av ett akvarium men svårare så att säga att gå från fisksoppa tillbaka till akvarium. Så det är inte så lätt. Och det var verkligen inte lätt i det som blev Ryssland. Och den här övergången blev väldigt kaotisk. Statens kontroll över ekonomin försvagades snabbt samtidigt som nya institutionerna då var svaga eller obefintliga. IMF-stöd kom in men användes då, menar många, inte som man tänkt sig. Väldigt mycket kapital flydde landet, korruptionen var utbredd. Mycket av pengarna koncentrerades hos en liten grupp som då kom att kallas för oligarkerna. En inte obetydlig mängd av dessa hamnade också i London. Vi fick begrepp som Londongrad eller Moskva vid Themsen. Hur mycket av det här som var IMFs fel kan diskuteras. Allting kulminerade då 1998 förstås i Rysslandskrisen. Då har IMF också varit inne precis innan. Men det här är en kontrovers som bara fortsätter för det är svårt att tänka sig till exempel ett fenomen som Vladimir Putin om inte det här hade utvecklats på det här sättet. Så att definitivt någonting problematiskt och liksom säger någonting viktigt om den här typen av stöd eller lån, att om det inte finns institutioner, om det inte finns förtroende, om alla ljuger igen för att koppla tillbaka till det tidigare ämnet så funkar det inte. Det handlar inte om pengar då. Nej, men alltså det är lite grann där lender of last resort som i centralbanker är att jag förespråkar inte att IMF ska läggas ner, vill jag undersöka. Men det är klart att det är andra som gör det just nu. Så det är andra som gör det. De sitter ju nära IMF. Men det är svårt att skapa institutioner som så att säga räddar andra länder i det här fallet då, när de har gjort fel utan att det skapas märkliga incitament och alltså hur rättvist blir det sådär. Så att det är komplicerat. Det är för att man någonstans kan man säga att man åsidosätter rena marknadskrafter. De vill vi ska åsidosättas så att inte fallet blir för djupt och konsekvenserna går långt bortom det ekonomiska i vissa fall. Men inte desto mindre så är det väldigt komplicerat att skapa sådana system som inte har baksidor. Precis, för att det är en bra poäng för den här typen av institutioner varav IMF är en som kom ur den här galna Bretton Woods-konferensen som kanske lyssnare av den här podden vet att Katrin kan prata om i timmar. För att den är så fascinerande. Man träffas då på det här hotellet. Den kan du skriva 35 sidor eller vad det nu var. Men det är redan, jag kan inte skriva om det för det är redan, Ed Conway har redan skrivit den ultimata boken om Bretton Woods-konferensen. Jag är skitsur för att det inte är jag som har skrivit den, men den heter The Summit och den ska alla läsa. Ed Conway som är ekonomijournalist på Sky har jag alltså bokstavligen stalkat i en korridor på World Economic Forum i Davos. Och det är svårt för mig att stalka folk i korridoren för att jag är liksom extremt ansiktsblind. Men jag tyckte så pass mycket om den här boken. Du tror att jag stalkat honom? Jag liksom bildgooglade honom samtidigt på telefonen och var så här, är det han? Samtidigt som jag förföljde honom i korridoren bara för att jag ville bara säga till honom att den här boken är helt otrolig och att fotnoterna är helt otroliga och att liksom, det verkligen känns som han har förstått hur John Maynard Keynes tänkte och liksom hade frågor om vissa saker. Men jag vågade inte. Hur som helst, Bretton Woods-konferensen. Det stannade vid stalking? Det stannade vid stalking, ja absolut. Men
Vad var det? Jo, Bretton Woods-konferensen som då är... De här institutionerna, Världsbanken, IMF, Internationella valutafonden, de kommer ju ur det här. Det är 1944, delegaterna vid Bretton Woods, de har liksom barn vid fronten. Det är fortfarande brinnande krig, det är någon slags kallt krig som är på gång. De träffas på det här konstiga hotellet. Varför är det ett konstigt hotell? Nej, men det är ett konstigt, jag har inte varit där men jag har läst boken. Det är ett ganska, det är liksom ett stort, man bildgooglar liksom, det är ett stort hotell med en ganska konstig historia. De tar in underhållning på kvällarna, de dricker skit, mycket sprit på kvällarna, det är jättetuffa förhandlingar. De har någon slags trollkarl som kommer in och underhåller. De har en speciell sång som heter Bretton Woods-sången som handlar om att man ska vara någonting, jag parafraserar, man ska vara så full som en apa. Alltså, och ur det här vansinnet så kommer det som är den finansiella världsordningen och då IMF, Världsbanken och så vidare, den typen av institutioner som nu ifrågasätts. Men grundtanken är ju precis den du var inne på, att det krig som då fortfarande pågår 1944 hade kanske inte uppkommit om det inte hade funnits institutioner som typ istället för att kräva jättemycket skadestånd från Tyskland efter första världskriget kom in och lånade pengar till Tyskland, styrde den tyska ekonomin från ett hotellrum och liksom fick ordning på det hela. Då kanske inte, ni vet vem, hade kommit till makten och då kanske allt det här inte hade hänt. Så att det bygger ju på den tanken då, filtrerad genom väldigt mycket alkohol och stormaktspolitik som då försiggick på den här konferensen. Men som den här listan, gud vad djup den här listan, jag tror det är den djupaste listan vi någonsin gjort. Det är en lista i sig, Katrins djupaste listor. Nej, men det är djupt för att det är liksom, man vill väl, men det blir de här inbyggda kontroverserna. Ska man styra Storbritanniens finanspolitik från ett hotellrum bara för att man lånat ut pengar till Storbritannien? Ska man låna ut jättemycket pengar till Sovjet, eller det som blev Ryssland efter Sovjetunionens fall, trots att man vet att det inte finns institutioner, trots att man vet att det är korrupt, trots att man vet att det är så ohyggligt svårt att göra ett akvarium av en fisksoppa? Ska man göra det ändå, och allt som kan gå fel på vägen? Det blev för djupt. Jag måste ta punkt nummer 1. Du har inte ens kommit till nummer 1? Ja, men nummer 1 är, den är lite i en egen genre och jag tror att du vet, om du tänker 2 sekunder så tror jag du vet vilken det är. Plats nummer 1. IMF-kontroverser. Dominique Strauss-Kahn 2011. Det minns du väl, Claes? Städerskan. Ja, precis. I maj 2011 grips IMFs dåvarande chef i New York anklagad för sexuella övergrepp mot en hotellanställd. Den här händelsen sker då mitt under eurokrisen när IMF förstås spelar en central roll i räddningspaketen för bland annat Grekland, Irland och Portugal. Och Strauss-Kahn ska man då tillägga det här var en jättehistoria. Jag jobbade på kvällstidning när det här begav sig. Strauss-Kahn var inte bara IMF-chef utan han sågs också som en möjlig framtida president i Frankrike. Och det här gripandet fick omedelbara globala konsekvenser både politiskt och ekonomiskt. Åtalet lades senare ner, man hade liksom gjort olika bedömningar där. Men skadan för Dominique Strauss-Kahn var ju redan skedd och för institutionen IMF. Så det här var kanske lite mer av en klassisk skandal, men den måste ändå vara nummer 1 för att den var så dramatisk. Det var också hotell involverat. Han satt väl i första klass på planet hem när han blev gripen, vill jag minnas. Ja, just det. Ja, det var, så att det var ju lyx och flärd även i den IMF-historien. Ja, men det är väl om man ska dra djupa lärdomar även av den punkten på den här listan att liksom, alla institutioner kan skadas eller falla på grund av oansvar eller värre på toppen igen. Apropå varningen från The New Yorker i veckan om Sam Altman. Det här var veckans avsnitt av Världsekonomin. Vi är tillbaka igen nästa torsdag. Innan dess, läs Finansmagasinet om ni vill ha mer av mig. Jag skriver texter där varje vecka. Ladda ner EFN-appen för att följa allt som pågår just nu. Lyssna på Börssurr om ni saknar Gabriel Mellqvist som var med här förra veckan. Lyssna på Börssurr generellt. Och missa inte heller den relativt nya eller nygamla podden Dominoeffekten som går på djupet om makro- och geopolitik och de stora rörelserna i världen. Och
prenumerera förstås på Världsekonomin så att ni inte missar vårt nästa avsnitt. Tack för oss. Hej då. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.